Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Vi står här med Linus Arnesson direkt efter matchen som tyvärr blev förlust med 4-6 hemma mot Frölunda. Dina tankar så här direkt efter matchen? Så här direkt efter matchen är att vi gjorde en bra match första 30 skulle jag säga. Jävligt stabilt, det kändes bra. Men sen är det som det har varit lite på slutet att vi släpper in lite för enkla mål. Men jag tycker ändå att det är ett steg i rätt riktning, så det känns positivt, det tar vi med oss. Vad är det ändå som gör, om du vill sätta lite fingret på det, som gör att ni inte hittar 3 poäng idag? Nej, men vi har fått igång offensiva lite känner jag. Speciellt med nyförvärven som kom in här. Det känns som att vi har fått en extra boost. Men det är så enkla. Det känns inte som att det är de som skapar målen, utan det är mer som vi som gör att de får målen. Så att, kan vi bara städa bort de små misstagen, då vinner vi den här matchen. För när ni gjorde 3-2 kändes det ändå som ni var på gång. Ni fick med er hemma publiken och kändes som att ni skulle plocka 3 poäng idag. Jo, det gjorde det. Och sen hade vi ganska många utvisningar emot oss. Jag vet inte om det var 5 eller 6. Så det, ta bort det och de här misstagen. Så. Vi har haft en ny coach här i veckan, Chris Hamilton, performance coach. Vad har han haft för inverkan på laget? Ja, men en positiv inverkan. Det känns som att vi fick en extra boost när han kom in. Han kom med det sköna råd hur man ska tänka i situationer och sådär. Så att, ja, men han har varit bra hittills. Det är ett tufft läge tabellmässigt. Är det viktigt att få in en sån kille som ändå sprider lite positiv energi? Jo, men det är alltid här att när det kommer in lite ny färsk energi sådär. Så att det är bara positivt och hoppas vi kan bära med oss hans anda med oss. Det är 6 matcher kvar nu av grundserien och det är tätt mellan matcherna. Skellefteå väntar på bortaplan redan på tisdag. Förstår att det är svårt att tänka på den nu, men tankar inför den matchen? Nej, men vi har tränat hårt inför det här, så att tajta matcher gör inte oss någonting, utan vi har försökt stenhårt. Vi kommer orka mer än de andra. Det är bara att ta nya tag, Linus. Helt klart. Yes, tack.